Idag är jag jätteglad, närmast exalterad. För i en av de här byttorna så finns det blåbärsticklingar som har utvecklat rötter på ett mycket mer liksom kontrollerat och bra sätt än tidigare försök har visat, där rotbildningen har varit mer slumpartad. Det har inte funkat så bra helt enkelt, men här ser det jättefint ut. Så nu tar vi blåbärsticklingarna till en ny nivå och ska göra lite fler tester. Jag ska visa det senare. Men först så tänkte jag att vi skulle kika i den här lådan där det inte har gått så bra. Tut tut katten. De här har alltså stått i ett fuktigt klimat. Det har aldrig torkat ut. Och alla de här är som sagt behandlade med rotningshormon. Men du ser här hur torra de ser ut, de här kvistarna. Och när jag lyfter upp dem en och en så ser jag att det finns liksom inga antydningar till rötter någonstans på den här lilla kvisten. Och så ser det ut på alla. Det är vad jag tror åtminstone. Jag bedömer, eftersom jag har gjort ganska många försök på det här viset tidigare, att ingen av de här har någon större potential att överleva. Så att jag är så fräck att jag rycker upp dem allihopa här för att kika. Och det finns inga rötter här heller. Och jag tror inte att de här kommer att utveckla rötter även om de står kvar i den här miljön. Utan jag anser dem vara helt uträknade. All right. Den där kan få stå kvar där som ett litet bord. För då börjar det som är mer intressant. Nämligen i de här byttorna som har stått inomhus i tvättstugan. Och den här första byttan den tog jag i maj. Och det är alltså då lite hårdare delar av blåbärsbusken, grenar. Och de har blivit doppade i honung för att främja rotbildningen. Och varje liten stickling har jag gjort en skada i barken på, som jag också visar i tidigare klipp i den här serien. Och de här sticklingarna lever ju fortfarande, de växer till och med. Men de har inte utvecklat rötter. Och det brukar jag ta upp de här små bollarna emellanåt för att kika då. Här är det en som har utvecklat rötter. Herregud, kolla. Åh! Det här är ju så roligt. Ja, vad kul. Då får du bo där. Ja, det här var ju dökul. Bara för några dagar sedan när jag kikade så fanns det inga rötter alls. Så en av dessa har utvecklat rötter. Jag som har gått omkring och väntat. Hur lång tid ska det ta? Men där var inga heller. Här är också rötter. Här är en till som har utvecklat massa rötter. Ja, det här är helt fantastiskt. Och de här sticklingarna, de har jag alltså... Ja, nu blir jag alldeles osammanhängande. Du får kika i tidigare inlägg. Det här är en blåbärstry som jag haft med som en kontrollplanta. Den ska få en egen kruka. Så den ska jag sätta om idag. Det ska jag göra med de här andra blåbärsarna också. De som har utvecklat rötter. Ja, det var kul. Vi gör så här då. Då finns det ju faktiskt hopp för de här andra småttisarna där också. Som kanske kommer igång och börjar rota sig om några dagar. Det här har varit en väldigt, väldigt fuktig miljö. Inomhus, varmt. Yes! Vi ställer den åt sidan. Och sen så ska vi titta i den här lådan. För det är egentligen den här som jag har iakttagit allra mest. Så i den här lådan finns det i två rader blåbärstry. Bara som en kontrollgrupp som jag vet rotar sig ganska snabbt. Egentligen oavsett metod. Och här har de allra flesta plantorna utvecklat rötter. Så att de ska jag plantera om idag till egna krukor. Där kommer de växa vidare och få alltså växa till sig ganska snabbt. Och då har vi de två raderna som är bredvid här. Med jättefina... Väldigt tunna, späda delar av blåbärsbusken som jag klippte för en månad sedan. Och har då satt i en sån här liten kub med torvliknande material som finns att köpa på nätet. Och då har jag också doppat då de här blåbärsticklingarna i ett rotningshormon. En liten skada i barken eller i skälken. Och sen så ner i rotningshormonet och ner i den här kuben.
Och här är det flera blåbärsbuskar nu, sticklingar som har utvecklat rötter. Åh, det är så roligt, för det här har gått bara på några dagar. När jag tittade här senast så fanns det ingen antydan till rötter alls. Och nu tittar de framme och de ser ut som små glasnudlar. De är alldeles genomskinliga, de här rötterna. De är jättefina. Jag ska räkna här för att se hur många de är. Nu flyttar jag över alla som inte har utvecklat rötter till det här tråget, så får de växa vidare där. Medan de andra ska jag ta hand om sen. Två, fyra, sex. Så att hälften av alla de här blåbärsticklingarna i det här tråget har utvecklat rötter på en månad. Nu ska jag i rask takt sätta de här små älsklingarna i egna krukor. Och sen ska jag ta mig an del nummer två.